God morgon. Min syster som älskar YouTube tyckte att jag skulle göra en herrvlogg. Och varför inte? Så att nu ska ni följa med mig. Jag åker till min frisör och fixar min utväxt. Och sen så ska vi åka ut i landet. Nu kör vi. Jag har tyvärr inget skohorn. Så att jag får göra mig fingrarna. Ja, nu ska jag ju få ner allt det här i bilen. Jag tror jag åker och hämtar bilen hit ner och sen så tar jag ner grejerna. Vi får göra så. Så typiskt mig att inte kolla vädret innan och ta på mig jeans. Oh no! Ja, i alla fall en t-shirt upp till, så det känns ju bra. Gud, så varmt det är. Och nu har jag lastat in grejerna i bilen och nu ska jag åka till frisören. Jag har ungefär 20 minuter på mig och det är exakt den tiden som det tar att komma dit. Så att du blir full fart. Nu är jag framme och jag är i tid. Vad sa du att vi skulle göra? Vi ska göra slinge, din utväxt. Och sen därefter ljusa upp din botten. Ja. Och sen lägga nyansering på hela håret. För att fräscha till det och få det lite kallare. Ni ser vilken hemsk utväxt jag har just nu. Jag ska gå och blanda, jag kommer. Ja. Jag glömde att dricka kaffe hemma, men det har Sandy fixat här till mig. Nu är vi klara och det blev så här fint. Wow! Så fint. Som en ny person typ. Så fräsch, ser ni eller? Kanske ska visa när jag är ute med dagsljus. Nu har jag hämtat syrran, har jag handlat och jag har typ inte ens käkat någon lunch. Men jag köpte sådana här. Så vi kan ha som nötsnacks nu när vi åker ut. Då kör vi. Det är ju mycket saker här, men vi ska vara här över hela helgen så att jag tror att allt kommer behövas. Här är allt som finns i kylskåpet. Här. Kolla. Här. Det här. Det här. Oh, jag är svinhungrig. Dennis och Sajon är på väg. Och när de kommer så ska vi grilla. Jag ska se om jag kan starta grillen. Jag tror aldrig jag har gjort det, men... Det har jag gjort. Har du gjort det? Ja. Vad duktigt. Pappa lärde mig. Jaha, men då kanske du kan hjälpa mig. Ja. Vi ska se hur det går. Jag känner ju att syrran verkar vara ett proffs på det här och jag måste lära mig av henne hur man startar en grill. Är du säker vad du gör? Ta inte för mycket, okej? Okay? Och vi behöver lite ved. Lite ved? Och du lagde lite. Vi får inte igång någon eld här. Och syrran tyckte att vi skulle ha ved. Jag vet inte om det är, om man ska ha det. Men vad vet jag. Det gick inte bra för oss med grillen. Så att vi skiter i det. Så får Dennis fixa det när han kommer. Vi tänker spela, vad heter det här? Ja, jag ska visa er. Jag vet inte vad det heter. Så. Och så ska man väl kasta där och så får man poäng. Och nu kom grillexperten där. Yeah. Hej! Hej Sajon! Oj! Hepp. Ingen hej. Ja, nu låter det i alla fall här så att snart får vi middag. Yeah! Gud vad härligt med mat. Kolla.
Vi har revbensspjäll, chorizo, vanlig korv, hamburgare och världens bästa väder. Marelle, vad gör vi? Nu är min tur. Nej, hallå, du ska inte. Vem leder då? Vann du? Ja, jag vann! Nej, ja. Nej, jag vann! Nej, jag vann! Nej, jag vann! Tajon. Oj. Alla de här uppvärmningen, sen är det viktigt. Är du proffset? Det här är bara uppvärmning. Vänta dem då. Du sjunger också. Jag kan inte sjunga. Men jag sjunger något. Vad duktig. Det är jättesvårt med tre strängar. Snart ska jag väcka dem och så ska jag göra frukost till dem. Men först ska jag trycka upp mitt te. Här har jag tagit fram alla saker för att göra pannkakor. Då ska vi ha 3 deciliter vetemjöl. Och så ska vi ha 6 deciliter mjölk. Men jag ska hämta en skål för att jag kläcker dem där. Jag är rädd att det ska komma skal i pannkakorna och det vill man inte ha. Och så ska man röra om allt. Nu ska vi äta pannkakor. Vi hade tänkt åka och bada, men det är så dåligt väder så att vi stannar nog hemma och kör lite biljard och sällskapsspel. Och så får vi åka och bada imorgon för då ska det bli 25 grader. Nära! Sverige spelar ju fotboll idag så att Dennis skulle egentligen åkt och kollat det med sina vänner. Men nu det är så långt att åka så att nu har han bestämt sig för att kolla den här. Så nu ska vi grilla igen och sen ska nu håller jag på och förbereder lite snacks i matchen då, så att vi har något gott att äta. Jag hoppas Sverige vinner, men jag tror ändå att England vinner. Nu ska vi äta och Dennis har grillat. Mmm, vad gott. Ja, just. McGuire är det 3 nummer 6. Alltså vi har enkelt... Du inte få en enda chips. Vi har äntligen fixat så vi kan se matchen på datorn! God morgon. Vad tråkigt att Sverige förlorade, men jag sa ju att England skulle vinna. Jag tror de är ganska bra, tror jag. Inte för att jag kan så mycket om fotboll, men det kändes som att de skulle vinna. Hur som helst, efter matchen så var vi bara här hemma och spelade spel. Sen kollade vi på film på kvällen. Idag i alla fall så ska vi gå till stranden och förhoppningsvis ska vi bada. Det ska bli 25 grader idag. Så att jag tror att både min syster och Sanjon vill kanske doppa sig en stund. Och sen så åker vi hem för imorgon ska jag börja jobba. Nu ska vi åka och bada! Nu har vi kommit fram här till lilla
runt sandstranden. Spring, Sanjo. Vända, bocka, bocka. Spring efter Marelli. Vad svårt att hitta pinnar här. Okej, okay, nu har jag hittat en pinne här. Nej. Vi får gå in i vattnet lite. Så duktig pojke. Jag sån här under. Vad är något? Och vad har du där? Åh, jag går på. Men det är länge sedan jag åt land. Vi har precis lämnat landet.